Ja, då är vi igång med The Culling igen! Culling, Culling, Culling! Det känns som jag... Kolla hur jag började. Allting låg bredvid varandra. Oj, jag försöker slå. Alltså det är så stressigt att börja i Culling för man har inte skit och alla vill döda en. Ja, det är så jävla drygt att alla vill döda en. Kan man inte bara vara vänner första 15 minuter? Vi är ju blott 400 meter ifrån varandra, Andy. Ja, det här är ett jättefarligt ställe jag är på just nu. Jag är en helt sån här öppen, typ hangaraktig och det heter det. Mannen! Jag är inne i den där tunneln, du vet. Katakombaktiga. Alltså jag kan typ inte släppa hur jävla bra det gick förra gången. Vill du komma dit, Andreas? Ja, jag ska bara leta igenom den här skiten först. Och Kalle är med oss idag! Valtikam! Ja. Vi glömde säga Valtikam och sådär. Ja, vi kan göra det nu. Adriancam! Valtikam! Du har ju redan sagt din cam. Ja, men jag tycker okay, vänta, vi tar om det här. Det är bara så här att det här är typ våran 1000:e video vi har gjort någonsin. Adriancam! Valtikam! Adriancam! Sådär. Fast det brukar vara Valtikam. Ja, den kan Andreas. Men det är det som är så svårt. Det är tre saker. Kör om. Nej. Nej, så här, hela avsnittet bara. Andreas, du går längre och längre ifrån mig. Det gör jag. Det är för att jag tror att jag har någon jävla douchebag här någonstans. Alltså jag har ingenting. Mina fickor är helt tomma. Jag har knuckle. Alltså jag fick så många saker V-Bay så att all min funk tog slut. Jag har en dålig attityd. det du har. Ja, ah, det är en dude. Vad har han? Han har sten. Han springer från mig. Ja, det bästa är jag kommer inte kappa honom ändå. Jag är vid flygplatsen. Ja, jag ser en prick. Jag rör mig mot dig, Kalle. Yeah. Vi kan ju försöka röra oss mot flygplatsen. Andreas! Ja, men det är gas ditåt. Är du feg, eller? Jag vill inte gå igenom gasen. Det ser tomt ut, va? Ja, det är tomt. Ingen har. Yeah, loot my baby! Oj. Det sprängdes redan, hörde du det? Nej. Jag hörde en explosion. Inget ljud tyvärr. Ja, just kommer det. Andreas är den enda som kör utan ljud så han tänker att köra det här spelet döv. Ja. Enda jag hör är Walter, Adrian och Kalle. Det är två stycken som har dött nu, Andreas. Är det två som har dött redan? Japp. Jäklar vad bra! Fast det här, nu börjar Andreas meter ticka ner. Nej, ticka upp, ticka ner sådär bra. Ja, men jag måste gå runt det här berget. Ja. Det är det som är problemet. Jag ser inte dig Kalle längre. Har du gått ifrån mig? Alltså... Nej, jag är i flygplatsen. Du är 200 från mig och du springer ifrån mig. Yeah. Ja, du ser ju där. Ja. Kolla där. Ja. Jag står bara och gömmer mig i en tunnel. Okej, jag springer mot dig. Vänta, nu är vi nära varandra. Är du... Han var 50 från. Du är bara bakom den här kullen, du. Ja, jag är glad jag blir att se att Andreas kommer närmare. Jag är på väg mot dig, Adrian. Nice. Så, nu kommer jag till... Kalle här. Se till när du är i tunneln, då kan jag visa mig själv. Ja, jag vet inte riktigt vart tunneln... Det borde vara väldigt nära dig snart. Jag ska bara sätta igång den här gasen. Men vad fan du? Sätt inte igång nu! Kalle! Jag är i en tunnel nu. Bra. Ja, där är du, Adrian. Följ av allt, va? Det kommer gas. Det är en vid mig. Okej, jag kommer i dig. Jag tycker om att sätta igång gasen. Ja, det är coolt. Jag vet inte, jag hörde bara att han öppnade. Ja, men det är inte jag, va? Det kanske är det. För jag öppnade tre stycken sådana här toalettdörrar. Jaha, ja det kanske är du. Ja det är jag du. Är här inne. Vad fan, du skrämde mig! Du visste jag var här. Ja men jag visste inte att du var så elak. Oh, vet du vad jag har för airdrop? Nej. Sniper. Ja men. Va? Finns det sniper? Hunter eller? Den kostar 175. Dude. Min kostar 165. Fast det var inte Advent Sniper. Ta tillbaka. Hunter. Ja, jag är Lumberjack. Det är en motorsåg. Va? Oh, va? Har du? Ja, men alltså... Han kan kalla in dem. Jaha, ja. Men vet du vad jag har då? Har du? Remote Explosive. Ja, men det är ju ganska coolt faktiskt. Oh la la. Alltså, jag har ingenting. Jag sålde allt mitt. Du hade kunnat fått saker, men... Ja, vi tar det. Close shoots, no hair. Den har man hört idag. Den gamla sägningen som man säger. Vad säger man? Close shoots no hair. Just det. Don't pull everyone over the same ledge now. Don't alltså, people are dying like flies. We're up here. Don't take Kalle for granted, som man säger. Don't take Kalle for Dr. Grant. Don't take it for granted. Don't eat shit and die. Just eat shit, like. Eat shit and prosper.
Ja, en item creator, va? Oh la la, mamma. En liten tantokniv. Åh, vad liten. Nu är jag som styr av fängelset, alltså, va? Alltså, de där är jävligt... Alltså, de gör så att man börjar blöda. Ja. Så hugger du tillräckligt så? Jävla. Jag har 66 här. Poäng. Okej, okay, min airdrop är sämst. Så den tänker inte jag ta. Jag vill ha min airdrop. Men det är så jävla mycket poäng. Vilken sak kommer 15 kostar min? Ja, min kostar 175 typ. Ja, det är ju det som... Shit. Så det jag funderar på om man ska köpa upp en sån här låda när man hittar den. Här har du låda. Ja, jag funderar på om jag ska... Det är lika bra kanske. Kommer du... Jag har en labbro. Alltså, det är 7 stycken som lever bara. Ska du ha ett spjut, Adrian? Jättegärna. Okay. Vad sa du? Kommer du den där labbron vi hittade två lådor på? Sådana här vanliga. Ska vi se om vi kan hitta den? Ja, men det är inte typ random. De är random. Ja. Ja, då blir det lite lustigt. Alltså, vi har inte ens varit inne i det här i 10 minuter och redan över hälften har dött. Men det är sådana matcher jag gillar. Ja, vi lever i alla fall. Men det är det som är, alltså, jag skulle vilja vara den som folk bara, ah fan, det jävla aset dödade oss. Det skulle alltså, jag skulle vilja vara den. Kalle, ska vi gå, ofta när vi ska vi gå långt, till... Då är det för att vi har varit smarta och inte våldsamma. Ja. Ska vi gå till giftstugan där på andra sidan? Den där du brukar gifta upp hela tiden. Ja, det kan vi göra. Ja. Går du komma dit på ett bra sätt? Där? Nej, det är typ stup här. Ja, vi får gå över. Ja, du vet, det finns en chest för. Finns det? Ja. Yeah. Oh la la. Parkour. That's what I'm for. Mycket poäng har du. Då får jag ta den. 32. Tar du den? Ja, okay. Ah, jag gillar den. Ja, ah, jag gillar den. Ja, ah, jag gillar den, så jag tar den. Jag lootat den. Vill du ha min pivot? Har du gjort det? Ja, jag kan sälja den. For monies! Det är kul att jag kastar den som om den är varm eller någonting. Så en can of explosives. Japp. Yep. Den ska vi inte slå på. Vart är ni? Här borta är det. Vi är på väg till gifthuset. Gifthuset? Vi går söder just nu. Gifthuset är det här huset som Kalle alltid aktiverar giften vid. Men han aktiverar ju för fan alla gift. Ja, jag vet. Men det är det här... Det är det här med flera våningar. Det ser ut som en bensinstation liksom. Ja. Jag tror vi var där nyss. Är det den vi går från? Det är en airdrop som kommer där, Kalle. Det är en airdrop. Det är en airdrop, ja. Ska vi följa efter den? Ja. Absolut. Vänta, de följer efter airdroppen, Andreas, som du kan se. Där, ser du? Ja, jag ser den. Jag är på väg dit. Var är den på väg? Till mitten, så att säga. Ja, vi går dit. Här, jag plockar upp lite funk här. Ja, men shit. Den är det någon mycket in? Ja, nej, dit kommer vi inte. Men ni kan hitta oss däremot. Jag är rätt säker på att vi är på samma ställe typ. Det är en bro där vid... Ja, precis. Vi är typ vid den bron. Vi går upp för en backe nu. Jag tror ni är här uppe. Vi går ner för ett berg. Vi är vid den så kallade hockeyarena. Ja, vi ser. Ja, nice. Har ni lootat det stället? Ja. Ska vi gå till giftstället då? Men där har vi varit. Har ni hört det? Men alltså här uppe, där ni kom ifrån. Tomt. Där är både ni och vi varit. Jaha, nej, vi var inte där. Nej, vi var svinnade vidare liksom. Okej, vi var där. Haha! Gänget är reunited. Oh, lala. Och jag har en kvist och ett spjut. Jag har en batong ifall någon vill ha. Jag har en wrench. Är det bättre än spear? Nej. Den 50-15. Vad sa du? 50-15. Ja, men skala. Spear är bättre. För den gör så att man börjar blöda också, tror jag. Ja. Yeah. Jag är vår pilbågsskytt, okej? Okay? Ja, okej. Okay. Du är Katniss. Mm-hmm. Men vem är det som har en wrench då? Ja, men det är Super Mario. Haha, jag är Super Mario i sådana fall. Ooh. Jag vill bara att alla kommer ihåg en sak. Jag ska vinna det här. Nej! Det kan jag inte lova. Jo! Vi har varit där borta, så det är ingen del att gå dit. Okej. Okay. Ska vi gå mot mitten, eller? Ja, det gör vi. Ja, för inte. Ja, men det gör vi. Jag ska bara plocka upp en kvist. Det känns som att vi skulle behöva lära oss vart fan det är folk går. Jag tycker jämt vi springer runt helt ensamma och gråter och... Men de är ju vid husen och så. Ja, men vi är ju också vid husen. Så låt mig springa. Jag vill inte. Är det ingen som har varit inne i de där? Eller är det öppet? Det är öppet. Vi har varit här. Yeah. Ja, precis. Ja, vi kom. Så börjar med. Jag måste bara hämta lite stamina. Kan man komma upp längst upp för det syns sån här? Ja, jag ser. Vadå? Det går det nog att göra. Ja, jo, jag vet hur man kommer upp dit. Visa. Följ mig!
Om man klättrar på den här skylten som ligger här. Ah, men titta! Ja, ja, Karle. Vill du bli min fru? Nej. Vadå då? Så varför du kommer att ta mig här och nu? Men om du inte kan, då får du ta en annan man, din dumma jävel. Vad har du sagt så för till mig för, va? Akta så du inte ramlar ner. Är det någon som har råd att öppna den lådan? Ja. Gör det! Ja, men, okay. Spara till airdrop. Jag har... Vänta. Om du vill min fru, jag kan ha mig så här och nu. Jag får fan ingenting för det här. Men om du inte kan... Får du ta en annan man? Ska vi gå åt andra hållet här? Jag är 96 nu, så jag tror att ifall jag bara säljer typ min alarmgun och sånt så får det jag råd. Jag gör det. Ja, men alarmgun är bullsh. Alltså det är två stycken kvar förutom oss. Va? Är det? Ja. Nej, det måste vara tre kvar förutom oss. Mm, ja, du har rätt. Det är en som är Lone Wolf också. Ja. Yeah. Alltså kolla. Nej, vänta. Hur mycket får jag för pibågen? Okej, så är det pibågen först. Sen säljer jag batongen. Kolla på Kalle. Det är råd för jag säljer batongen. Det är lite off. Det är typ någon som har något som är värt typ 3 eller något. Alltså nej, du kan ju få sälja min remote explosive om du vill. Nej, den är för bra, va? Jo, men den är bra. Den kan man ju öppna. Om vi hittar en sån där röd låda så kan vi öppna en sån med den också. Jag ska väl leta efter en sån där. Vi behöver sten eller trä eller något skit. Ja. Yeah. Center kill switch. One minute. Ja. Kan. Då ska vi se. Det betyder att det inte är någon lone wolf kvar. Det är möjligt. Ska vi röra oss mot center? För att jag menar vi är 4 och de är 2. Min motorsåg. Kalle vill ha sin motorsåg. Ja, just det. Jag behöver 2 till. 2 cash. En cash. Ja, men det ligger massa pinnar här ju. Har du hittat pinnar? Ja, det ligger precis utanför. Det är precis bredvid. Kolla. Va? Det ligger 2 stycken här. Vad fan är det? Dumma jävel. Säg inte så. Här ligger en sten också. Vänta, jag har råd nu. Oh, motorsåg, motherfuckers! Ska bara vänta på skiten också. Är det där någon av oss? Ja, det är Adrian. Vad fan var du, jävla keps? Var fick du den ifrån? Jag är helt röd. Så. Ja, jag känner mig generös, så vi har kniven. Eller kniven. Jag kan ta den. Kasta på marken, jävla säsen. Alltså, jag hade valt med att kasta den på dig, eller på marken. The Master Gas Witch, det kan ju vara så att de gasar ut oss. Nej, Kalle hinner få den. Ja. Ja, den kommer där borta. Var? Är det den där borta? Den är skitlångt bort. Vem är det? Är det den där? Nej, ja. Jag springer och tittar upp i luften. Mm. Okej, den är ganska. Men alltså, kolla på det här. Våra lag, 0 kills. Alltså, det här, vi måste fan lära oss. Vi måste bättra oss. Jag tror att... Jag menar så mycket andra om man ska hitta bra grejer. Vad gör du för någonting, Kalle? Kolla vem står med. Kolla där, kolla. Ja, det är fint. Där kommer vår. Kan man skjuta ner den, tror du? Japp. Kan man? Du kan göra det. Ja, det kan du. Oj. Ska jag göra det, Kalle? Jag tror det i alla fall. Jag har inte testat. Jag kan inte sikta så högt. Kan man skjuta ner den där grejen i mitten? Den där ringen? Kan man inte skjuta ner den här bara? Hopp! Ja, kommer den. Axel, inte trilla på någon bara. Jävlar! Det trillar på mig, men jag klarar mig. Så är det! Ja, den flöj bara så till helvete. Men jävla motorsåg! Och vad det är? Stamina shot. Och Iron Force game. Ja, och kolla på den, baby! Ja, men shit, Pommes! Jävlar! Det här har vi! Nu går vi till mitten. Jag har så dåliga vapen så jag kan dumrusha dem. Men vadå, då kan man ju skjuta ner andras drönare. Ja, det kan man. Det är jättekul. Ja, det är jättekul. Okej, jag springer bara in i mitten och tar deras uppmärksamhet. Men jag hänger på, jag har bara en jävla wrench, det är allt jag har. Ja, men du måste ju representera vårt lag i Final Stand. Men det gör jag ju. Om du har en fru. Om du får samma ta mig nu. Och så vidare. Och så kan. Alla ni här, fuck you! Vet du vad jag tänker göra? Jag tänker sätta igång killswitchen. Gör det. Men gör mer så att det inte syns att vi samarbetar. Vad gör killswitchen? Den gör det med gas i kartan typ. Oops. Okej, så om... Oj, jag kollar, kommer rök runt om oss. Ja.
De måste hit, annars dör de. Jävlar. Vad ska vi ha för taktik då? Nu gör jag Andreas ihop, döda så det är bra. Inte dö halst. Vart är ni? Walter är uppe. Där kommer de, där kommer de. Var? De kommer vid mig och Andreas. Var är ni då? De är här, här, på rakt framme. Ja, där är en. Är ni över Andreas? Är ni över Andreas? Jag har markat honom. Vem är vem? Där, lila. Ja, han ska dö. Jag tror vi kan ta dem. Wow! Vad, jag brinner. Kom tillbaka, Andreas. Jag är på väg tillbaka, jag ser ingenting. Jag är blind. Jag är också blind. Vad var det? Var det en flashbang eller? Vänta, jag tror det kan vara rökgranat eller något. Okej. Okay. Ja, det är som rökgranat. Alltså, de har inte ens bra vapen. Kom igen, nu behöver vi backa upp här. Nu är det Kalabalik. Om vi ska ja, det här ska inte... Han har nävarna. Ja, men kom hit! Kom hit, grabben! Lila jävel! Alltså, jag måste ha camp på Kalles action här. Alltså, alla är helt tysta, men det blir så här va... Åh, Kalle såg honom! Fast den gör jättelite skala, va? Oh shit! Alltså, det är ett slag till, så han dör. Ett slag till. Jag kastar den! Nej, jag missar! Ah. Fuck you, jävla lila hår. Ah, jag kastar kniv på honom! Dödar honom? Ja. Final stand! Åh nej, shit, shit, shit. Vem slog mig? Jag, final stand. Det här är final stand? Ja. Ta den här, Andreas. Jag bjuder på honom. Jag kastar sten på dig. Nej! Jag sprängde mig själv. Har du grejer? Okay. Bakom, bakom, bakom. Så långsamt. Kom igen, Kalle. Jag har sprängt dem. Alltså, det är motorsåg mot en jävla wrench. Kom igen, Kalle. Sorry, jag tryckte skala. Nej, jag missade! Ah! Ja, ta honom! Ja, han har ingenting! Adam måste ha lite liv, jag spränger. Nej! Ja, Kalle! Ja! Kom igen, Kalle! Oh! Kom igen! Kom igen! Hur ska jag kunna vinna mot en motorsåg? Ja, men kom igen, Kalle! Oh! Ah, du är Andreas! Kom igen! Du är Andreas! Punta honom om du får chans. Kalle! Alltså... Jag är så jävla rädd! Kom igen, Andreas! Ja! Nej! Ja! Nej! Kalle! Kalle! Oj, oj, oj! Alltså, jag tror jag måste göra något fel, det står jag, för den typ suger skitmycket. Fy fan, Kalle! Oj, jag trodde oj, oj. Du var bästa vänner. Jag behövde ett slag till. Jävlar, vilken match alltså. Det här är andra som Dunderspelare kommer out on top på. Den här gången var det jag och Andreas. Fy fan vad roligt. Oj, oj, oj. Såg du suiciden jag gjorde? Ja, du sprängde dig själv. Jag trodde jag skulle ta dig. Ja, men jag såg att det var någon, du kastade någonting. Så jag bara drar ifrån. Det var fan. Ah, det kändes lite fult. Men du förlorade så mycket liv. Ja, det kan jag ha gjort, jag kommer inte ihåg. Så jag kanske bara det var väldigt roligt, det var lite fult att vi bara väntade ut det så att vi blev 4-2 i slutet. Men hej! Fult, vi har letat, jag kan liksom. Letat efter folk hela tiden, vi hittar bara inte. Jag tror jag såg ingen heller, jävligt konstig runda. Väldigt rolig i alla fall. Ja. Tumma gärna upp den här videon om ni tyckte om den. Prenumerera om ni vill se mera. Och allt sånt där, jag är helt slut nu. Hejdå! Hejdå! Toodles!